I den här stolen nu så har vi möjlighet att ställa hårdheten i ryggdynan och svankstödet. Och det gör vi med de här två knapparna här. Likadant i stolsitsen så kan vi ställa hårdheten på svanken och hårdheten på sitsdynan. Så den går att anpassa då efter en förare med olika vikt och vad man föredrar i hårdhet. Som gör det att man kommer att få en behaglig resa under skiftets gång.